Hej på er och hoppas ni har en trevlig dag än så länge. Jag ska göra mitt bästa för att göra den ännu bättre, tänkte jag. Välkomna till den här modulen som kommer att handla om Internet of Things. Så idag kommer det att handla om Internet of Things, vad det är för någonting och vad vi kan räkna som Internet of Things. Idag kommer jag att prata mycket runt bilder, så att säga, så anteckningsblock och en penna låter som en bra pryl att ha i närheten. Så om du inte har det, så pausa och hämta ett litet kollegieblock och en penna, så ses vi när du har gjort det. Jag hoppas att du har gjort det nu exempelvis, så tar vi och kör helt enkelt. Idag så kommer det att vara en dag där vi använder oss av mycket frågor. Jag kommer att ställa mycket frågor, som sagt, ut i luften mer eller mindre. Och det kommer att bli ganska få svar. Internet of Things är i sin linda mer eller mindre. Och det är inte en mogen teknik än så länge. Så det finns fortfarande en del saker att jobba på vad det gäller Internet of Things. Men vad är det där för någonting? Internet of Things, det är de här fysiska sakerna eller thingsen som är på något sätt sammankopplade antingen med varandra eller en molntjänst via internet på något sätt. Det som sammanbinder dem är i alla fall att vi har någon typ av enhet som på något sätt kan prata med en annan enhet. Internet of Things, eller vi brukar förkorta det IoT, det är ett samlingsbegrepp för en större utveckling, skulle man kunna säga, där maskiner, fordon, hushållsapparater, kläder och massvis med grejer som finns runt omkring oss. Även varelser av olika slag, djur och människor. De här förses då med små inbyggda sensorer. Och de här sensorerna kan då kommunicera med sin omvärld. På det sättet då så kan de här sakerna på något sätt skapa sig en mer situationsanpassat beteende och berätta hur situationen är för enheten just för tillfället. IoT är ingenting som vi ska förringa på något som helst sätt. IoT, det är en väldigt viktig del av digitaliseringen av hela samhället. Ekonomin vi har är kopplad till hur vi hanterar de här Internet of Things-sakerna. Vi räknar med att Internet of Things på något sätt ska kunna spela en ganska viktig roll i de stora samhällsutmaningarna och urbaniseringen som vi står inför. Så vad det gäller Internet of Things så finns det många saker där som är tämligen bra att ha med sig i bagaget, så att känna till vad det är för någonting och hur vi kan hantera Internet of Things, det låter som en bra idé, tycker jag. Things, ja. Vad är things för någonting? Ja, vi har ju nämnt i alla fall att things kan vara väldigt många olika typer av saker. Många av de här thingsen ser vi inte ens som en enhet på något sätt. Det kan vara lite svårt ibland att se den här prylen som är en thing, en Internet of Things. Det kan vara ibland svårt att se den här för vad den faktiskt är. Det är en Internet of Things-sak, såvida den kan kommunicera med någon annan enhet, så att säga. På bilden här så ser vi det man brukar räkna som den första Internet of Things-saken. Det fanns en kolamaskin på Carnegie Mellon University som kunde då rapportera hur mycket läsk det fanns av olika slag, och den kunde även rapportera om temperaturer som läsken innehöll. Och
Det här informationen med hjälp av sensorer sändes över till en server och vi kunde då på den här servern läsa av om det fanns till exempel mer kola kvar i maskinen och vilken temperatur som kolan hade för tillfället. Det finns även idag väldigt många olika platser där det bedrivs väldigt mycket forskning på just Internet of Things. Mycket på grund av att man räknar med att Internet of Things är en av de här delarna som då alldeles strax kommer att uppleva en väldigt stor boom helt enkelt. Kommer att bli fler och fler saker som är just Internet of Things. Fler och fler saker kommer att kopplas upp och bli en del av nätverket internet. Om vi börjar på hemmaplan, vad är det för saker på hemmaplan som vi då skulle kunna räkna som Internet of Things? Vi kan börja med alla former av underhållningssystem. Du kanske har tv-apparater, spelkonsoler. Om vi tittar på en tv-apparat så är ju en tv-apparat en pryl som man kan titta på tv på. Det känner ni absolut till. Men en tv av idag är ju alltid uppkopplad mot internet. Vilket ger den statusen av en Internet of Things. Det är alltså en sak som är gjord för något men dessutom har en koppling mot internet som gör att vi kan nyttja resurser på internet. Spelkonsoler är ju gjorda för att kunna spela spel på en tv, men eftersom spelkonsoler även de är uppkopplade så har vi ytterligare en Internet of Things-sak där. Man kan styra termostater och fläktar och så vidare. Man kan med hjälp av en app eller röstkommandon kan man då höja temperaturen eller sänka temperaturen på sin luftvärmepump om man har en sån där. Uppvärmning och kylning, termostater och sånt där, det hör också till Internet of Things-saken. När vi ser en luftvärmepump exempelvis så tänker vi oss inte att det här är en Internet of Things, men har den en koppling till internet, vilket väldigt många har, då blir det en Internet of Things. Andra säkerhetsprylar som vi kan ha i hemmet som till exempel larm och dörrar, ytterdörrar med sån här lås där man kan ange en kod eller via en app, kanske med mobilt bank-ID, vad vet jag, låsa upp och låsa dörren helt enkelt. Babymonitorer, det är jättevanligt idag att du har babymonitorer som du kan då via en app kolla hur läget är i bebisrummet för tillfället. Det blir en Internet of Things. Någonting som man trodde för flera år sedan skulle komma på stark frammarsch men som faktiskt har varit lite lugnare skulle vara alla typer av vitvaror som vi har. Kaffebryggare som vi kan styra med wifi, det är inga konstigheter. Kylskåp som berättar saker och ting om vad de kan innehålla eller ren information om när man öppnar dörren till kylskåpet och så vidare. Sådana saker vad det gäller vitvaror kommer på stark frammarsch. Tvättmaskiner, ni vet. På tvättmaskinen så står det oftast hur många minuter det är kvar av programmet, men alla nya, eller de många nya tvättmaskiner i alla fall har en app till så du via en app kan se hur många minuter det är kvar på ett program. Ugnar som är uppkopplade, och då har vi inte ens börjat komma in på alla personliga assistenter som börjar finnas lite överallt. För att nämna ett företagsnamn, Google Home exempelvis, de har en assistent och den kan hjälpa till med mycket. Det är en pryl och den är uppkopplad mot nätet, alltså en Internet of Things. Här har vi en liten bild som kommer från undersökningen Svenskarna och internet. I den här undersökningen så visade det sig att varannan svensk ungefär hade en pryl som var uppkopplad. 2018 kommer den här undersökningen ifrån.
Med den här undersökningen så menar man alltså inte datorer och mobiltelefoner utan andra prylar, Internet of Things-saker helt enkelt. Ungefär en tredjedel, 35% blir det va, hade någonstans mellan 1 och 5 stycken saker. Sen hittar vi i de mindre percentilerna här hittar vi att 2% hade fler än 20 uppkopplade saker hemma. Det blir väldigt många saker som blir uppkopplade, men ungefär på det där sättet ser det ut i alla fall. Vi kan se att 43% av svenskarna inte hade några uppkopplade enheter mot nätet, men nästan lika många hade mellan 1 och 5 saker av typen Internet of Things. Det här förutspås naturligtvis att öka markant också. Det finns många andra typer av Internet of Things också naturligtvis. Fitness trackers av olika slag, ni vet smarta klockor och så vidare som rapporterar om puls och antal steg och såna här grejer. De är ju för det mesta uppkopplade antingen direkt mot internet eller via en mobiltelefon ut mot internet. Vad det gäller sjukhusprodukter så finns det en jätteuppsjö av uppkopplade prylar som man skulle kunna tänkas använda sig av. Ni har säkerligen hört talas om koppel som man har till hundar som kan med hjälp av en GPS berätta var de är. Det finns även ännu smartare koppel som kan berätta betydligt mer data om vovven än bara var den är någonstans. Om vi tittar på en bil så finns det ju en bil en ohygglig mängd sensorer. De flesta lite äldre bilar är inte så att vi kan se dem som en Internet of Things eftersom de flesta äldre bilarna inte är uppkopplade mot internet, men det är definitivt någonting som är på gång på bilmarknaden att bilen i sig ska vara uppkopplad mot nätet och berätta saker och ting som bilen håller på med. Det finns ju ohygglig mängd sensorer i en bil och alla dessa sensorer samlar på sig data och den datan kan ju naturligtvis tankas ut när man så önskar. Man kan ställa sig frågan faktiskt hur många Internet of Things-saker använder du idag? Det kan man grubbla på. En annan minst lika viktig om inte ännu viktigare fråga man kan ställa sig är: hur påverkar de här Internet of Things-sakerna du är omgiven av? Hur påverkar de dig? Internet of Things finns naturligtvis i hemmet, men en av de större spelarna på banan vad det gäller Internet of Things är ju naturligtvis inom industrin. Inom industrin så används Internet of Things i väldigt hög utsträckning. Vi kan använda Internet of Things till exempel för att automatisera saker och ting. Tunga maskiner kan rapportera saker och ting. När vi transporterar oss med bussar, tåg, flygplan och så vidare, där använder vi också en stor mängd sensorer anslutna till något nätverk. Inom sjukvården, vi har nämnt det tidigare, ambulanser exempelvis använder massvis med Internet of Things-saker. Mycket av den sjukhusutrustningen som vi ser använder Internet of Things. Det finns, har jag hittat till och med, MC-hjälmar som innehåller en sensor för att kontrollera huruvida personen har fått en hjärnskakning eller inte. En annan väldigt vanlig medicinsk tillämpning är ju de här säkerhetsklockorna som en del äldre kan få. Om det händer något så trycker man bara på larmknappen på handen och sen så kommer hjälpen helt enkelt. De där armbanden är ju naturligtvis Internet of Things-saker också. Man kan ett litet steg och ställa sig frågan: när
kommer Internet of Things på riktigt, eller är det så att Internet of Things redan är här? Den frågan kan man faktiskt ställa sig. Har vi kommit till en tidpunkt när faktiskt Internet of Things är en del av vårt samhälle eller inte? I mitt fall skulle jag definitivt säga att Internet of Things-tiden har kommit för länge sedan faktiskt. Vi använder oss av jättemycket saker som är uppkopplade mot internet. Så det tar vi med oss och sen så fortsätter vi om ett litet ögonblick.